byten igen här nu, utan nu måste han liksom göra något framåt så att han tänker precis. Han får krypa liksom igen där. Bra, rätt. Rätt. Du ska, det är lite så, det är viktigt att du liksom sen kan du... Bra, prova en gång till och gör bara 1-2 på nästa långsida. Men noga med att du liksom är ännu snabbare med skänken, för du vänder. Gör det var tredje, det knycket sista där. Vi gör samma linje så gör det var tredje. Bra, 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 bra. Ja, de är klart mycket bättre. Bra. Man har varit annat om det. Var snabbare med skänken.